Ekvall Börsenslund går live från Abu Dhabi. Välkomna hit, det är teknikens under. Det är fantastiskt det här. Alltså, på nästan super live-nivå. Ja, live. Då, alltså, live åtminstone. Och ni är mycket varmt välkomna hit till detta program som jag är med er under hela januari-turnén. Så vi sen hoppas på något vis ska fortsätta. Och åtminstone hoppas jag det i alla fall. Om ni inte visste det innan så är det jag som är Ekvall. Och det är jag som är Lund. Den långa och väldigt skäggiga. Mm. Och vi har fått fint besök som vi alltid har haft här vid lite runda rummet, eller runda bordet är det förstås. Det här är Elfsborgs lagkapten Johan Larsson. Tillbaka i landslaget igen. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Ja, det blev helt tyst. det är ju lite spänt. Sist jag vågar inte ha kavaj på mig. För jag kan berätta en liten hemlighet här som är rakt ut live. Nej, det är sant. Ja, vad hände? Jo, jag var på en prisutdelning och där var Johan Larsson också. Var Allsvenskans stora pris, direktsändning C-more. Och efter man hade tagit emot sitt pris så fick man sitta i något litet kyff och dricka öl. Eller i varje fall spelarna fick göra det. Och jag skulle jobba med Superlive så jag sprang ju liksom mellan. Och kom jag och då ryckte du min näsduk ifrån sån bröstfickan, eller hur? Nej, så var det absolut. Och sen inte. Försökte du skära upp din kavaj. Nej, men nu ger vi ändå Johan chansen, det är en anklagelse. Ja, nu ger vi ändå chansen att svara på frågan. Hur var det då? Olof ville att jag skulle ta med ett pris hem till Anders Svensson. Just det, och, det gör jag inte frivilligt. Det ska man ha någonting för. Ja, och det är värt minst. Han bor ju dessutom långt utanför Borås. Det var liksom ingen dyr grena där. Det var ju någon sån här grön servett. Okay. Så att det kändes rimligt i det läget i alla fall. Ja. Det blev ju en artikel även i skymningspressen, höll jag på att säga, men kvällspressen om att du skar upp din ficka för att få ner halsduken eller näsduken. Ja, det här är men den försvann sen. Ja, den var... Jag har dålig koll på det. Vill ni veta om Johan Larssons kväll så kan ni gå in och leta upp det Studio Elfsborg-avsnittet som fortfarande ligger på YouTube efter den festnatten i Stockholm, eller hur? Ja, vilken icebreaker det är. Ja, härligt. Du, det känns tycker skönt att vara här. Ja, inte nu längre. Okay. Men med gängen känns det jättebra. Det är kul att vara med i landslaget igen och få komma till lite varmare klimat och träna på härliga planer. Vi pratade så lite tidigare här i det som kallas lite mixed zone och då sa du att du var inte helt liksom, för det var det överraskande att du kom med. Ja, eller överraskande. Det är väl svårt att sätta något finger på hur det är egentligen. Men vi snackade om den här Frankrike-matchen. Som var i november. Ja, precis. Och Tindrom fick ett samtal och kunde inte vara med. Och det var väl många som ringde och frågade om det var min tur då. Och som sagt, man är ju ganska ovetande innan man får ett samtal. Men valet föll på Emil Kraft och så var det. Och då, rent logiskt, så blir det ju att man tänker att det är de två högerbackarna som går före. Och båda var tillgängliga för den här turnén. Och då kändes det ju rent spontant som att det skulle vara rätt svårt att komma med. Men ja, ingen är gladare än jag. Hur känns det? Du gjorde ju en väldigt bra säsong i Elfsborg. Inte minst offensivt, mycket poäng och så. Jag menar, blir utsedd till årets back och liknande. Hur är det då att inte känna att man räcker till landslagsmässigt? Landslaget är ju alltid en bonus. Så är det ju. Det viktigaste för mig det är att prestera i Elfsborg. Är jag inte bra där så skulle jag aldrig ens nämnas i landslagssammanhang. Så det är alltid prio för mig att göra bra ifrån mig där. Och det är de som ser till så att det finns lite pengar på kontot och sådär också. Så att... Sen är det upp till Erik om jag är bra nog eller inte. Vad tror du är du har saknat som gjort att du inte... För det har ju ändå varit en lucka bakom Mikael Lustig. Ofta har han spelat en vänsterfotad högerback när han inte är lustig att spela. Nej, men det är väl min defensiv som många påpekar. Och det är väl så det är. Offensiven har jag ju sen tidigare med tanke på att jag var yttermittfältare och sådär. Men... Ja, och forward. Alltså, egentligen är det ju forward i grunden. Stämmer bra. Det är ju inte så himla länge sedan du blev yttermittfältare. Nej, egentligen inte. Nej, det var ju mitt första år i Allsvenskan. Jag fick kliva ner som yttermittfältare. Ja. Så att det har gått ganska snabbt ändå får man säga. Mm. Det är 5 år sedan som jag började flytta neråt i banan. Och mitt tredje år som fast ytterback då. Så att det har ju gått relativt fort ändå. Och det naturliga blev ju här nästa steg. Vi pratade också i den mixade zonen idag om att du är väldigt sugen på att komma iväg. Och det kändes som att du hade breddat dina, eller på något sätt var öppen för mer än vad du var för några år sedan. Ja, men så är det väl. Ju yngre man är desto mer kräsen kan man väl vara egentligen med vart man flyttar. Men nu så, 24 år och fyller 25 i maj så att
tiden går ju och man blir inte yngre, så att det handlar ju om att komma ut och få testa sina vingar och visa att man klarar av det även ute i Europa, och det, så är det ju även för mig, och för att komma in här på riktigt så kanske det krävs och visa att man duger ute i Europa. Och sen handlar det om att casha in också, så det är bättre än det snålkontraktet som Andreasson har gett. Ja, det kan man lugnt säga. Det du sa här innan, jag blev lurad. Men det vet Stefan också. Han vet också att är det någon som vet om det, så är det Andreasson. Definitivt. Givetvis. All right, så du kan ta, det liksom kan vara någon håla på Jylland eller någonstans uppe i Tromsö, eller du bryr dig inte så mycket, Kina, Kazakstan? Utanför Skandinavien helst, okay. Det är väl min grundtanke i alla fall. Det känns som att Elfsborg är rätt bra med i Skandinavien, i toppen, ja. Där, så att Danmark, Norge känns som ett steg i sidled, om inte neråt. Du har ju bytt agent också. Sören Lerby, gamle danske storspelaren som åtminstone du och jag kommer ihåg. Ja, jag kommer ihåg. Skönt steg. Aldrig benskydd heller. Alltid nedkommande. Vad tror du han kan hjälpa dig med? Nej, men det är ju lite annorlunda med den typen av agent när man väljer en utländsk agent. De ber inte om ursäkt direkt, utan det är raka rör och det är väldigt, väldigt lite skitsnack. Eller vad man ska säga. Det är... Antingen så är det något som är aktuellt eller så är det inte det. Det blir mycket daltande i övrigt. Den här klubben är intresserad, den är och kollar. Och det slutar med att man tror att man ska flytta till halva Europa när man lyssnar på allting. Och här har det verkligen varit så. Det snackar vi väl om från början egentligen. Att den dagen det är någonting som verkligen är intressant, då vill jag höra det. Du sa innan idag på träningen att du skulle ringa honom idag. Har ni snackat vid? Vi har inte pratat vid än. Jävla dumnus, ja. Du gick du minst med en god bit. Ja, ja. Ja, men vadå, är det så att man bland liksom andra agenter, om det nu är svenska, jag vet inte, du nämner att Lerby inte är så, att det liksom är massa rykten i luften den här tiden, och sen egentligen är det bara luft och vatten liksom? Ja, men jag tror framförallt att med unga spelare så tar man ganska mycket på stort allvar. Om du får höra att en klubb från Italien och kollar, så det låter ju väldigt bra direkt såklart, och om man börjar fundera och kanske skriva upp sig från språkskola och... Ja, men i stort sett googlar och kollar staden och hur det ligger till och sådär, och det blir ju jobbigt, det blir ju att man svävar iväg till slut och Men är inte det vad spelarna vill höra? För jag kan ju uppleva ibland att man från spelarhåll så kan det vara, ah fan jag kommer inte ut, nu byter jag agent. Det är liksom sällan att, jag kommer inte ut för jag inte var bra nog. Jo, men samtidigt så får du höra allting och ingenting händer, så är det någonting som är fel på vägen. Om ingenting händer liksom på 4-5 år, vad fan? Nej, då är det någonting som är knas. Jag kände att jag behövde ett litet miljöombyte och testa med något annat. Så att... Johan, du har ju varit många av liksom journalisternas favorit under en period här. Du vet ju själv hur snacket har gått. Du kan ju hela storyn, du har läst vad som har skrivits, U21, kampen, fighten eller bråk nu... Man fick en känsla av att det var du som fick en liten känga av Håkan Eriksson när de gick vidare mot Frankrike efter matchen. Liksom lite så halvt anonymt. Och det har talats om att varför du inte är med här. Och sen vet jag inte, vad är liksom sanningen och vad har vi förstorat upp? Nej, men jag tror egentligen att för mig handlar det om att jag inte blev uttagen i U21-landslaget. Och var besviken över det. Mm. Och man vill ju alltid vara med i hetluften. Och sen så blev det väl... automatiskt så när vi fick stryk med 6-0 mot Ukraina. Det var ju i den vevan som jag inte kom med mer. Och då blev det väl att journalister tänkte att men Johan fick skulden, det är en spricka. Och sen så blev det folk utifrån som spred här, och det blev bara värre och värre för varje gång. Men själva sprickan mellan mig och Håkan var väl inget... Den fanns, men den var inte speciellt stor. Nej, men... Det var inte Grand Canyon. Nej, men jag var ju besviken. Ja. Men samtidigt så... Vad spelar det för roll? Det är han som bestämmer och han tar ut sina spelare. Han hamnar ju lite på kant. Jag menar, Mattias Johansson är ju en annan spelare där han, ju Håkan faktiskt on the record gått ut och sagt att han måste ringa till mig och be om ursäkt att han tackade ner för att han inte var motiverad. Alltså, det har ju funnits lite sådana... Det måste ju även du känna till. Det kan ju inte bara vara att det kom från ingenstans liksom. Jo, jag känner Mattias också. Så att det är tråkigt att det blir så. Sen ska jag inte uttala mig om det, för jag vet inte vad som har hänt mellan de två. Men jag tycker det är jättetråkigt, för jag tycker Mattias är... Ja, om vi pratar om högerbackar innan, så tycker jag han är en som definitivt borde vara med i snacket. Men det är synd att det har blivit som det har blivit. Och jag tror definitivt de kommer lösa det. Johan, du har ju annars koll. Borde ha rimligtvis ha koll på vårt jobb.
Eftersom din pappa är ju väldigt känd i åtminstone Västgöta trakten som sportjournalist, eller hur? Stämmer bra. Så du liksom uppväxte den i den svängen. Eller hur? Fick du hänga med på pressläktaren sen när du började lite grann? Ja, det var väl det enda jag gjorde i stort sett. Det var mycket Ryavallen och Borås ishall och en del M7 även på den tiden. Ja. Vad är det, Borås tidning? Stämmer bra. Och han får alltså, det är ju rätt taskigt egentligen någonstans, han får inte lov att skriva om Elfsborg. Eller hur? Nej. Alltså det, vilket du är av förklarliga skäl, eftersom du spelar i A-laget så får han liksom inte lov bak. Han har även fått lämna sporten nu så att det... Så är det så illa? Den enes döden, han är död, ja. Vad säger man? Nej, det blev så. Syrran var med i Dalsjöfors i Damasvenskan samtidigt i den vevan, så att det blev... Det fanns inte till något krav att bevaka. Elfsborg består ju en del av Borås tidning sportinnehåll, så att det... Han fick trappa ner lite där och gå till annat. I den eviga fighten mellan Elfsborg och Borås tidning, vilken sida står du på? Ja, just såklart på Elfsborgs sida. Är det så? Ja, det gör jag definitivt. Men har du haft debatt hemma med pappa då? Jag vet inte om urinblandade han har varit i den så kallade fighten. Vi har väl utvärderat x antal journalister som är där. Och vad har ni satt för betyg? Ja, det håller jag för mig. Jag vill gärna ha ett betyg på Janne Hansson. Nej, jag fick också fråga. Janne Hansson, legendarisk gammal krönikör på GP, nu med på Borås tidning. Ja, han är ju öjsare, Janne, så jag vet inte vad man ska säga mer om det. Han skriver om Elfsborg dagligen och håller på öjs. Men kan du ha mer förståelse för, om du liksom uppväxte den liksom svängen med pappa som sportjournalist, kan du liksom ha lite större förståelse än kanske andra? Just det här med... Om man skulle ha missat ett samtal någon gång och man får ett sms, har du lust att ringa upp? Ja. Just den grejen förstår jag. Jag vet ju hur många gånger han har suttit och varit förbannad på att det är svårt att sköta sitt jobb när man inte får tag i någon. Och det är någon du måste få tag i och det är den personen det gäller på. Och han vägrar svara i telefon. Så den delen har jag ju fått att jag kan vara schysst den här gången. Och ringa tillbaka och ge honom någonting och hoppas att man eventuellt får lite respekt tillbaka också. Har han någon gång bevakat dig? Min första hemmamatch i Allsvenskan så fick han, jag tror det var GT som ville att han skulle skriva en krönika. Om hur det kändes för honom, för han fick inte skriva för BT. Du som då, jag menar, ändå har lite insight från den världen också, du står med en fot i varje läge på något sätt, vad tycker du om svensk media som bevakar fotboll? Jag tycker en del är superbra att göra. Sen så tycker jag att det är på tok för många som får bedöma och skriva som inte ens har en aning om vad de pratar om eller tycker och tänker. Ofta blir ju det bilden för gemene man egentligen, att så här är det. Och därefter blir du bedömd också. Så att jag tycker att det är intagningskraven på en fotbollsjournalist borde vara aningen högre. Namn! Vi vill ha namn! Namn! Ja, nej, namn! Det går inte. Är det någon som är i närheten av det just nu? Nej, det är det inte. Nej, bra. Nej, jag vet. Louds kläder, eventuellt, men i övrigt så är det ingenting som... Ja, Louds kläder, det är lite sällskapsresan, men han ligger i. Ja. Du kanske blir Elfsborg för dig då? Liksom, blir det ingenting? Kommer Läby inte med någonting och sticka till någon kineser eller vad det nu kan vara för någonting, eller Schweiz eller vad det är? Så kanske det blir Elfsborg en sväng? Livet ut. Ja. Jag vet inte. Nej, som det är nu, vi har ju inte pratat och jag vet inte hur läget ligger riktigt. Nej. I den här veckan. Det går ju väldigt fort. Ena sekunden så. Men du vill iväg egentligen nu i januari innan 31. Men det är väl min tanke och min önskan. Sen så är det klart att jag trivs superbra. Jag har blivit lagkapten och känner att jag är en viktig del i laget. Så att det är klart att jag trivs superbra där också. Men sen så 5 år och missat en match i stort sett. Så att det känns som att jag... Inte kan du kan det här. Men kan man vara lagkapten i samma lag som Anders Svensson är i? Hur funkar det? Vem bestämmer? Officiellt. Vem bestämmer? Haglund. Om det skulle bli så att det är någon form av spelarkonflikt någonstans. Är det du som är lagkapten eller är det Anders som är lagkapten? Och det här är jävligt känsliga frågor, känner jag. Ta ett djupt andetag. Ja, det... Ännu en icebreaker. Ja. Nej, men... Officiellt är vi har lagkapten, men sen så Anders har ju en väldigt stark vilja. Officiellt är du lagkapten, men du gör inget utan att checka med Anders helt enkelt. Det gör jag ofta, men sen om det är någonting som han verkligen tycker och tänker så brukar han vara ganska bra på att få igenom det. Okej, och då får du bara... Ja,
Ja, jag brukar lägga mig på samma sida i det läget och bara... Du spelar taktiskt? Ja, alltså. Det kan man säga. Jag gillar ändå ditt nästan helt ärliga svar. Nästan helt ärliga svar. Det ser ut som du får spela från start här. Vi såg träningen idag. Och vi som har bevakat några landslagsträningar, vi har ju lite koll på hur det funkar. Så som du åtminstone startar matchen. Det skulle bli kul. Om jag får starta så tycker jag att det ska bli fantastiskt roligt. Och kunna bidra från start och hoppas att vi kan vinna matchen också. Mm. Så får vi se om det blir Elfsborg, inte om pappa får liksom lämna korsordsavdelningen eller vad han nu har placerat. Jag sitter och redigerar in sen bara. Så att han får gå liksom tillbaka och köra lite sport igen. Vi får hoppas och tro det. Och sen när Lerby har ringt dig så ringer du mig det, bara så. Så att vi får klubben direkt. Bra. Vi har ju en lista också, glöm inte det, spelarnas lista. Du fick ett väldigt tufft uppdrag, fick Johan Larsson. Han skulle nämligen 3-2-1 utse de tre bästa sakerna med Borås. Åh herregud, ja, då får man skramla i tunnorna om man ska leta upp tre grejer. Nej, inget fel, jag gillar Borås. Jo, vi är ju olika. Jag gillar Borås. Så vi börjar med på plats nummer tre. De tre bästa sakerna i Borås, enligt Johan Larsson, är? Då säger jag nummer tre är sommartorsdagarna. Som, ja, varje torsdag under sommaren så brukar det gick direkt på sponken alltså, det har jag varit, där går det på. Det är nog ungefär som Ladies Night här i Abu Dhabi. Då har man ju hört talas om att det ska gå helt till på Ladies Night i Abu Dhabi. Nej, det vet jag ingenting om, för det finns andra här i krokarna som har varit där. Ja, nummer två. Vänta! Ja. På andra plats. Nummer två, stamhaket, Café Viskan. Där blir det många timmar per vecka. Så att det är sota. Var sitter på ni där och liksom, du och Lasse Nilsson och fikar igenom er och går igenom olika proffsklubbar som är aktuella? Och... Lasse har ett helt hus full med barn så han brukar få fika hem efter ett tag. Men vem är fikakungen? Hult var det, definitivt. Ja. Nu så är vi väl, ja, vi är yngre. Brukar Rodén och jag och... Jag vet inte hur Lundevall är, han kommer ju precis dit. Men håll med igen, så vi är ett gäng som... Han är för Norrland, han kommer nog gilla torsdagsspelarna. Bättre det på tre. Det kan vi nog räkna med. Och på första plats, det här är de tre bästa sakerna med Borås enligt Johan Larsson, som ju nästan är lagkapten i Elfsborg. Vadå? Borås Arena, måste jag säga. Det är så enkelt är det. Det är där det som lockar mest i hela Borås. Och det är där magin skapas. Inte Knalleland? Ja, det är väldigt sällan. Hur kan han runda Knalleland? Man förstår att Borås tidning inte skulle komma upp på listan. Men Knalleland, det är ju det enda jag vet om Borås. Ja, och ni har något zoo också. Mm. Det är en jättefin zoo. Du har ju ingen koll på Borås. Nej, sommartorsdagarna. Men... Ja. Ja, det hade du skrapat i tunnan. En ljudfest på Grand, skojar du inte bort? Nej. Någonstans. Det är som Ladies Night i Abu Dhabi. Vi säger tack och hej för den här gången. Kul att ni var med oss live! Live! Och vi reder ut det här med bröststuken någon gång. Ja, någon gång. Gör det, Johansson. Kul, är du nöjd? Jag är väldigt nöjd. Kan vi sluta där? Ja, lite. Hälsa Lerby. Ska göra. Bra klubb ska du ha en av till dig. Hejdå!